Hej och välkomna till Minecraft! Välkomna! Ska vi se, jag ska ställa 20. Jag drar fram min yxa lite sakta här. Nej! Nej, Softies, don't do it! För nu ska jag mördelera. Ja. Och... Hopp. Det var klen! Kolla, nu ska vi se! Där. Oh. Ta det! Bam! Shoo! Cowtipper! Nu ska vi se. Och nu... Har vi en grind här? Här framme har vi grind. Akta på dig. Då får jag göra den här andra coola grejen då. Ja! Repopulata. Att... Nam! Nam! Pussas nu då, pussas! Pussas ni. Ja! Det var det bebis. Två achievements under en minut. Du tog en vanlig ko och en mushroom va? Nej, två vanliga kossor tog jag. Aha. Så då ser vi här på skyltarna. Ta upp läder, föda kossa, ta lapis nere. Precis, för att lapisen var ju långt utan, eller inte, den var inte alls långt utanför, den var jättenära utanför. Ja. Ja, oh, du har satt en sten där också. Shrip. Ja, så jävla chans att man slipper hoppa. Ja, för då åker man upp igen oftast. Ja, exakt. För nu så ska nu... den vara innanför. Yes. Om allting har gått som planerat. Det tror du, jag tror det är bra ur. Hadrondadadru. Hadrondadadru. Rododendron hörde du. Vart här någonstans? Är vi redan här nere? Ja, jävlar vad snabbt det gick. Det är ingen ordning på gångarna. Nej, vi måste fixa något sånt där snyggt. Gjorde stege va? Ja, det var den. Ja, hej. Där ser jag lapisen. I see the lapis. In the corner. Naken lapis. In the corner. Där ja! Oh shit! Nu kan vi göra en pelare kan vi göra. Jag fick mycket 8. Jag tror det finns en till här någonstans. Ja, vi tittar ut kanterna. Om jag inte missminner mig så fanns det en till. Ta lite guld här, det är bra. Det ska ja, vi behövde ingen, vi behövde, vad heter det? Tre. Vi ingen pulverizer. Nej, precis. Vi behövde tre dia också. Tre dia? Ja. Till ett block. Precis. Här kan vi ta massa korn. Två stycken till en känt borde. Just det, jäklar! Mm. Där är jag har varit och grävt lite här vid kanterna. Här har jag gjort en kanal. Nu ska vi se. Ah, här är det du! Jag har ingen svärd, märkte jag nu. Här. Varsågod. Har du två? Ja! Jaha, gött. Här är grävt och sen lite under här. Mm. Men jag har bara hittat lite järn, så att det är inga diamonds. Ajajaj, vad... Vad fan, det är ett skelett utanför borden som skjuter mig. Ja, precis. Fan, komma in här. Annars kan vi inte döda han. Glöm det där du, din lilla pruttis! Han kan ju inte hålla, han kan ju inte, jag kan, ja. Mm, just det. Jag trodde inte att någonting kunde spåna utanför här. De har ju inte gjort det förut. Han kanske spånade här och knallade in. Ja, det är väl en spåner här någonstans. Han liksom spånat för att det är svart där kanske. Ja, precis. Svart. Här har vi så... Nej, men vad fan det... Ja, det, nu ser jag ju spånen. Den är... Där inne vid kolen. Ja. Men kan man... Nu så. Ja, jag hade pulbuge annars. Pulbuge? Ah, fan, jag är ju nästan död här. Åh, nej! En jäkul. Jag ska sådär. Sätta fackla här. Jag föreslår ju här i ämbete av Didigonia. Alltså det är våran värld, våran stad. I ämbete vice direktör av Didigonia att vi går upp och gör ett enchantment table. Mm. Ja, om vi gör det, då ploppar den här ut lite grann en halv. Då kan vi ta den. Kan vi ta den där kistan som är där uppe? Den kista där. Där ja! Ja! Det borde vi kunna sätta. Jag tror det. Jag tror det också. Om vi sätter block runt så att den har någonting att sitta mot. Mm, och sen sätter min kista där jämte. Det blir skitbra. Det tycker jag vi testar. Och sen ska vi göra... Oj. Vad fan puttar ner din lilla... Vad sa vi? Ljusblå. Ja, just det. Är cyan. Så det är röd och blå. Cyan är ju grön. Röd och det är ju lila. Lila, purple. Då måste vi kolla vad vi har. Ja, ljus. För röd kan vi ju få. Det är ju inga problem. Det gör vi ju med bone meal bara. Ja, precis. Men jag vet inte vad vi har för färger och att blå och gul blir vi grön. Fast det kanske blir ljusgrön. Mm. Eller? Vad sa du? Fick jag fel? Vilken sa du? Blå och gul, vad blir det? Det blir ingenting. Jo, det blir grön. Fast det går exakt. Inte.
Nej, det går. Det borde bli grön. Ja, det ska bli grön. Fast i Minecraft blir det inte det. Nej, precis. Jag skulle ju... Nej. Hur kommer jag dit? Då tar jag och smälter guld och järn. Då borde vi få... Ja, ska jag kolla. Guldet är klart där, just det. Här har vi ju blå. Vanlig blue bara. Vart är du nu? Här nere bland de här grejerna. Var det blue? Ja, men vad bra. Då och kör purple. Vi den. Jag har blå och purple. Purple. Yes, I have hardened clay here. Ja. Vad laggigt det här nere. Och sen behöver vi bone meal lite. Det kan jag göra. Jag har lite sånt på mig. Så kan vi få rött. Ja, just det. Ja, precis. Men har vi inte det där kvar? Nej. Inte vad jag hittar. Inte i växtlådan i alla fall. Kan vi ha där då? Jag vet att vi fick två röda. Vi borde använda den i så fall. Ja, den ena i alla fall. Vi kanske använder båda två. Vi kanske har två olika färger. Ja. Annars är jag blind. Ja, jag benmjölar vidare i alla fall. Ja, do it. Benmjöl. Där! Got it! Got it! Fan vad mat det ligger i den här listan. Ja, jag sa ju att jag fixar mat. Så jävla bra mat. Då gör vi så här då. Att jag har clay på mig. Och vi ska göra blå och röd av det här. Blå. En bara blå och en lila. Just det. Så då behöver jag just blå det, du behöver ju blå. Just det. Ja. Så, nu fick du det i kroppen. Åh, jag sög in det marslet. Oh, nice. Det var vakuum. Ja. Purple dye. Ska vi se här då. Ja. Mm. Purple. Jag önskar att man kunde titta i workbencher. Och sen blå. Bara vanlig blå, ja. Ja, så. Oj. Jag går ner här. Ja, eller på stegen. Nej! Fjantigt. Kan man också göra. Här. Nej, jo, nej. Jo, här är purple. Purple. On. Och det var purple och jag... Där, ska vi se. Purple! Den försvinner för mig också när du håller i den. Ja, precis. Udda. Nu kör vi! Ja. Puff! Puff! Paff! Ja, just det. Fan också. Jag ska ju titta där uppe vad som händer. Ja, just det. Jag sätter lite den blåa också om vi hade någon sån. Ska se. Oh, vänta, vänta. Vi fick potions. Regeneration 1. En stack med purpurblock och 8 chorus fruit. Jaha! Ja. Ja, lite... Frukt! Vad ska vi... Vi har ju mat. Ja, de där teleporterar man ju av när man äter. Just det, sådana ja! Ja. Men vet du vad? Nu sätter jag dit en blåa. Jag gör det. Ja, vi fick ett blått får. Och två night vision potion. Vi behöver inte får, vi behöver... kluck. Ja, för den rackaren vart ju uppäten av en katt. Ja! Ska vi fuska in en kluck eller? Men vi behöver inte ha den. Vi behöver ha ägg. Jo, det behöver vi. Ja. We need them eggs. Men det kan ju hända att vi får den sen igen. För får har vi fått flera gånger nu. Och ja, precis. Också. Jag kastar in det här i en lodda. Så, där i loddan ligger det som vi fick där då, va? Där i. Apartment table, alar! Apartment table. Apartment table, vi behöver en diamond pickaxe för att kunna få obsidian. Ännu mer diamant som försvinner. Ja, just det. Annars kan vi inte göra en shantingbord, ja. Ja. Ska vi bara säga som att mina lite? Ja, det kan vi göra. Nu gick jag stegen. Ja, jag gjorde det samma. Vi bara hoppa ner här. Schwank! Vänta, undra om det finns någon kista någonstans. Du fan också, kan du fjonka upp den? Ja, just det. Vi ska hämta kistan där nere som vi skulle... Där, vänta, jag hittade en. Jag hittade en kista på vägen. Ja. Som jag kan ta. Och sen behöver vi block, men vi kan hämta den nere. Ja, det lär vi nog på. Vet du hur det på kroppen? Jag näsan. Har inga block på kroppen. Under ögonlocket har du blocket. Påsar. Har du påsar block? Ja, det är ju obsidian. Precis. Ja, annars och det hade vi... Ja, vi har ju obsidian som... Men vi har ju ingen dominare med. Nej, det är det. Vi kan inte få loss det på sätt. Tänk om man får en diamant pickaxe i en achievement-grej där. Eller när man ler blocken. Ja. Ja, det vore ju osis i så fall ifall vi hade gjort den. Och så. Ja,
Ja. Så att det kanske är dumt att göra en. Ja. Vi försöker nöta ut det så gott det går innan. Fan, vi kommer inte kunna få den där kistan, tror jag. Tror inte det. Vi måste göra en sånt med bord först och sen kan vi få den. För då åker vi in ett halvt block och då kan vi ta i skiten. Är det så jäkligt? Ja, tyvärr. Nu hör jag en zombie. Nej, den hör du ju där uppe. Vart är kistan? Här är det kistan. Så den kommer sitta innanför borden. Ja. Oh. So we needs to get that done with the diamond. Fan, jag har inga byxor på mig. With the diamond. Fan, finns det? Jag måste titta achievements här. Jag hugger lite. Vänta, locate the end. Är det när man går in i end? Ja! Okej. Har vi sadel så vi kan rida med en gris och den dör? Det har vi faktiskt. Har vi det? Ja, det har vi. Ska vi göra ett hål? Ja, vi får gräva ett hål. Ja, gräva ett hål. Ja, just det. Nu får vi inte upp den kanske på stegen längst upp. Annars så tänkte jag, då kan man ju... Ja, nej, då får vi ha en hiss och grej. Okej. Du har en zombie där nere. Han var här uppe vid stegen. Ja! Jag vet inte vart den kom ifrån. Nej. Nu, ja, men han ramlade ner härifrån. Det är mörkt här uppe typ. Jag slog ner han. Han var här. Ja, här var han. Jag tror att han borde spånat någonstans här då. Så ramlade han ner typ från taket. Ja, om man inte, han kanske klättrar på stegen. Ja, det kan ha gjort. De kan ju faktiskt göra det. De äcklarna. Äcklarna. Men vi kan göra det. Vi kan gå upp och... Man vet aldrig vad som är i den där kistan. Nej, det kanske är en diamond pickaxe som du säger. Antagligen eller är det guld nuggets. Ja, det borde det vara. Men är det ägg så är ju det också bra. Säkert sån här löv. Löv? Ja, vanliga... Livs bara. Ah. Bara för att retas. Ja, det skulle vara att retas. Det här fåret. Ja. Har vi mer än ett får? Nej, vi har bara ett får. Ja, då skulle vi kunna... Vi skulle behöva få in den där rackaren här. Peta in ett får i... Vart tog han vägen? Där borta gick han. Jaha, hur gör vi då? Vi får upp han på kanten. Ja, vi skulle behöva ett riktigt staket här. Istället. Ja. Men vi har ju massa trä, jag fixar. Ja, gör gärna det, för... nu är han på knuffit. Nej, men... Nu står han ju här. Hujeda mig, sånt får han vara i värre. Tänk, jag kan inte gate. Nej! Han hade fåret i handen och fåret hette han från Sean. Hette han Sean. Kan du... För han var på staket och vände. Säger du det? Nu är han inne, men vi behöver ändå staket. Ja, men jag kommer med stacke här. Gunde! Vart ska du ha staket? Runt hela, vi kan göra stort här typ. Oj, vad fan gör du? Ja, så, precis. Vi gör skitstort staket här bara. Ja. Och så får vi ta bort lite jord här. Hur mycket staket har du? Jag har 26 kvar. Tänkte om vi drar staketet där. Ja. För då kan vi bara hugga bort det som är bakom eller innanför där sen. Ja, men se man på, det blir så trevligt, ser du. Det här borde ju... Om vi gör så. Så där du. Tar vi bort den där. Och sen där under där. Ja, för nu är det inte öppet någonstans väl. Kommer fan inte ut här. Nej. Precis. Nu är det bra. Se till att inte döda en får nu. Ja. Ja, det vore pinsamt. Men får har vi ingen nytta av. Nej. Men nu har vi två i alla fall. Vi kan föröka dem. Man kanske vill ha ull. Ja. Vi någon vet gång inte i livet. Vad vi vill ha. Riktigt som ens. Att, som man säger, man kanske vill ha barn någon gång i livet. Ja, vi kanske vill ha ull. Ja. Det är sånt man får se när man blir äldre. Vi har en kanin här. Undrar om vi har fått den också. Kan du komma och stänga in den? En kanunis, ja. Just det, men det hade vi ju... Jag har faktiskt lite staket där. Ja, i shab också. Vart fan är... Här. Ja, där ja. Ja, men den tror jag sprungit här förut också. Vänta, ja, men jag såg att vi hade morot. Någonstans. Där ser jag morot. Så ska vi se om vi kan locka på den. Kom här.
Nej, den är rädd. Jag tror inte de gillar morötter. Om du bara kan hoppa ut lite så kan jag sätta staket här. Ja. Så inte det kommer en björn att äta upp dig. Ja, det finns ju faktiskt björnar här. Ja, det är som frustrar här borta. Nej, vad? Nej, han hoppar ut! Ja, just det. Han hoppar ju över. Vi måste ha högre staket. Ja. Jag har en. Ja, jag har här. Jaha. Men nu vet du fan alltså. Men om vi gör så här då. Oh nej, nu kommer jag inte komma upp där. Jo, det gjorde jag visst det. Så här. Aha. Ja, nästan. Rinn inåt. Rinn. Han vägrar. Rinn ditt lilla kanin. Lilla kanin. Där! Nice. Bli bra julskinka. Kaninskinka. För jag tänkte att vi kanske behöver ha den till något. Det kan... Nej, ja, kanske. Jag tror inga djur spånar random. Mm. Nej. Nej, precis. Men vi har, som sagt, vi har den där grisen. Så vi skulle kunna ta... Just det, vi skulle göra ett hål. Ich habe das Sadel. Och sen var det ju... Ska vi göra hål i hörnen bara? Ja. Hur man gör sån där stick? Kanske man stick? Visst är det fishing rod bara? Har inte jag gjort den? Det finns en fishing rod som är lite trasig. Oj, nu slog jag... Vad är det där? Slog sönder. Is. Men jag tror jag har gjort den. Carrot och stick. Jaha, ska vi titta? Jag har för mig att jag gjorde det. Det är inte jag har för mig, och jag har för mig att du tänkte göra det, men att vi inte hittade receptet. Jo, det här är det där, jag ser den! Ser du den? Jag har den i min hand! Nice. Då ska vi bara sadla den här grisen då. Ja. Jag gör... Plupp! Så, den har sadlad. Nice. Jag gör... den måste väl dö, va, för att det ska funka. Ja, jag tror det. Och det är väl en viss höjd också. Kan du googla? Ja, det kör vi på. Ser jag exakt vad det står på den achievementen? För jag tror att den måste dö. Vi har bara en gris, va? Ja. Nej, vi har två. Ska du breeda dem först? Det kan ju för sig göra. Vad är det de äter? De äter väl morot. Då får de nog odla upp ett par, för vi har bara två. 8 morötar har vi. Jaha, det var bara två i lådan jag tittade i. Så, ät då! Jag tror att de har... Ja, ah, nu! Det vill kunna en bebis! Du kommer ju dö, du också. Okej, då får jag lägga av med allting då. Ja. Vem som tittar? Where the pigs can fly. Ja, hur fan ska jag komma härifrån då? 4 block eller högre. Man ska rida en pigg... Ja, det här är högre. 4 block eller högre. Det här är högre. Ja. Vågar du kika ner? Nu... Ja, jag ska sitta ner, men... Create a wall to block high. And dig a hole. Från block 9 till 12. Put 4 water source in row. Så ja, en water där, stops. Ja, det där är gammalt när man inte kunde styra grisarna. Ja. Jag ska bara se så att det är säkert att det är 4 block. Ja. Så det inte är så här från typ Xbox-versionen. För det här är typ 30-40 block. Ja. Achievements. Achievement! List of achievements. Där var det. Jag ska försöka hitta tillbaka till stegen. When it hits the ground with a fall distance greater than 5, står det här. Okej, där står det 5. Ja, så vi gör ett jättestort hål bara. Ja, det är färdigt. Ja, ska vi se. Vart har vi hålet? I hörne. I hörna. Det är långt kvar till 20. Vi har ingen socker. Väl, till tårta. Nej. För jag såg sugarcane nu, den är så här 10 block utanför. Så det kan vi fortfarande inte få, nej? Nej, det är om häxor droppar socker. Det gör de ju i och för sig. Vi har väl fått... Vi har ju 2 ägg i alla fall. Jag har för mig att vi har fått socker. Hur många ägg är det till en tårta då? 3. Nej, är det inte 2? Jag har faktiskt ingen aning. Jag kommer aldrig ihåg hur man gör tårta. Det måste vi titta. Ja, vi kanske har till tårta, tänkte jag. Minecraft cake. Mm. Recipe. Cake. 1 ägg, 2 socker. Men då kan vi ju göra tårta. Ja. Men det är bara sockret. Om vi har det. Vilket vi inte har. Vi hade inte det.
Nej, jag tittade i alla kistor nu här, men nej. Så vi behöver... Men visst fan har vi sett... Vi har sett häxor. Ja, du hörde ju en häxa förut. Nu ringer hon. Jäkeln! Vi behöver alltså leta efter det där ljudet. Men det fanns ju en i grottan längst ner när vi var där första gången. Vet du vad vi skulle kunna göra? Ja, nej. Ska jag berätta vad vi skulle kunna göra? Ja, men berätta, käre far. Ja, då berättar jag. Vi skulle kunna göra en mobbfarm. Ja, faktiskt. Vi har ju ganska högt upp här på övervåningen. Ja, precis. Vi gör den där uppe, en liten bara. Let's do it! Det kan vi göra nästa avsnitt. Det blir trevligt det. Då får vi tacka för oss för idag. Så får ni jättegärna lämna en kommentar. En tumme upp, glöm inte att prenumerera. Och kika in i morgon! Alla massa på en gång, men hoppas ni kommer ihåg det. Skriv ner det och berätta i skolan. Ja, berätta för era vänner. Ja, hejdå! Hejdå!